ofta? Lite lätt för mycket. Kom här med årets skörd. Ser ni löken blir det fint så här, va? Ja, den är mycket bra. Vad kul det här ska bli. Då. Det är fram med de vita dukarna. Det är ett litet blött paket. Varsågod. Tack. Ja, jag ska bara ta på mig tänderna. Hota kora cho da tu tu. Välkomna till hej med farmor Frej. Hej alla barn, det blir ett barnprogram. Titta nu här, vad farmor Frej tar fram en CD och kaviar. Och nu ska ni höra vad man med CD och kaviar kan göra. Kaviar på CD och tiddelipom. Så har vi gjort oss en CD-rom. Oj! Välkommen hit, Anders. Nej, men vad kul, så du lagar mat till. Ja, jag håller på. Hej, hej. Välkommen. Du bränner morötterna ju. Gör det? Ja, just det. Jag stänger av helt igen. Välkommen, Anders Eriksson, Galenskaparna. Mycket roligt att du är här. Jag tycker att det ser spännande ut här. Ja, det ser verkligen spännande ut. Mycket innovativt. Ja, ja, det är morötter i lök. Och? Ja, det är inte mer än så. Mycket välkomna alla ni också som tittar på det första programmet för hösten i serien Aspergren mitt i maten. Vi ska idag, jag vet inte, vi ska väl inte fortsätta på det här, va? Nej, det är så CD-ROM, det är väl inte så gott att äta kanske, men det är fint upplagt. Ja, det är väldigt snyggt spritsat alltså. Det är så att när jag ringde och frågade om du vill vara med i det här programmet så sa du att du var såsintresserad, om inte såsexpert så i alla fall såsintresserad. Ja. Det sa jag. Ja. Jo, jag fick vara den i familjen hemma som smakade av alla såserna så att de blev perfekta. Ja. Så att jag tycker själv jag är expert på det. Såsgud alltså. Ja, det tycker jag. Ja. Och det ska bli lite grann av den varan idag också. Absolut. Ja. Lite kanske speciell sås då, till vilt. Vi ska tillaga ett rådjur, nämligen steken. Och vi ska använda innanlåret, ytterlåret. Och till det så ska vi servera en liten viltsås med lite kardemumma och lite granna apelsin och lite granna ingefära. Vad gott. Jaha. Ingen kaviar. Nej, inte nu. Okej, där släpper vi. Vi tar den annan då. Är du så vårdslös med råvarorna? Ja, alltså det är så, de här, när man gör en sån här CD-ROM så är det engångs. Okej, så går den löken där också. Ja. Så. Tänderna också. Okej. Vad ska vi ha? Jo, vi ska ha lite kallbuljong och lite grann rådjursbuljong. Så slår vi lite grann här. En knapp liter. Nu säger du kalvbuljong och rådjursbuljong. Men alltså rådjursbuljong, gör man den själv? Ja, det kan man göra. Att när man då köper detaljerna så ber man då att få benen med. Va? Och då rostar man dem i ugnen. Mycket grönsaker som man kokar en sky eller en buljong så att säga. Om man vill ha den ljus så bryner man inte benen. Vill man ha den mörk så bryner man benen. Det känner vi alla till, det är lite rödvin, va? Rödvin, ja. Sådär. Lite apelsinjuice. Och sen ska vi då även ha i lite grann apelsin som får koka med här under tiden när den reducerar ner, va? Ja. Vi ska även ha då med lite mer grönsaker här, palsternacka och selleri. Lite grann nerskuret så bara. Och lite morötter. Sådär. Det var duktigt gjort. Ja, jag är förvånad själv. Kan du fullfölja det? Ja, det är massa här alltså. Anders farbror Frej, var föddes farbror Frej någonstans? Var kommer han ifrån? Han kommer ifrån en tv-serie som heter En himla många program heter den. Som vi gjorde 1989 tror jag någon gång det var. Och då skulle vi ha, det var alltså en hel kväll i tv på en timma. Och då skulle även barnprogrammen vara representerade. Och istället för att göra 8 stycken olika barnprogram så tyckte min bror att det var bäst att göra ett och samma. Ja, ja. Och just den här idén med att det är så billigt att göra barnprogram för man bryr sig inte om barnen. Och då blev farbror Frej någon liten lekfarbror där. Så att vi gjorde 16 farbror Frej på en gång. Åh, vad roligt jag hade. Jag gjorde en dagmask för som fastnade i fickan. Den var så lång jag fick ut den. Skojigt var det. Vi hade ganska roligt också när vi såg på de där programmen. Det är bara förnamn. Gjorde du fler än 16 förresten? Förlåt? Gjorde du fler än 16? Du har gjort... Ja, efter det har det blivit några till, kan man säga. Så att, sen blev ju farbror Frej vald till statsminister. Det är kanske inte alla som vet. Men då fick jag göra ett sparpaket av en krona och ett litet paket. Så han har löst ner på allt. Så. Ja. Nu fixar du lite med spisen här. Och nu kommer då rådjuret. Steker du en stor stek utan ben så blir det ganska stor skiva.
lite svårare. Mm-hmm. Här är lite lättare. Sen så är det lite olika tillagningstid på de här. Som till exempel innanlåret, det blir det tar mindre tid att steka än ytterlåret. Det är lite kärvare här. Nu är det här rådjur, då är det ju det är ju lite mindre risk att det här blir segt än till exempel älg. Mm. Eller hur? Det är mer alltså. Ja, men det här är mycket, du har en mycket ja. Finare muskelkaraktär. Oh ja, det är ett helt annat djur. Ja. Typ, så. Jaså, hoppar ja, högre än älg. Exakt. Och likadant ett helt annat kött. Va? Men, jo, men risken är ju mindre att du får ett segt rådjurskött ja. Än att du får ett segt älgkött. Alltså. Det är helt rätt. Eftersom musklerna är mycket... Muskelstrukturen är mycket finare. Mm. Kan ni försöka fixa till de här som vi ska ha till sen då? Bara försöka plocka bort allt skit så de blir fina, va? Så vi hittar någon liten pensel till. En borste. Ja, och sen så lägger ni det där. Dammsugar de kanske. Hämta dammsugaren. Och den var inte vacker, du. Nej, det var nästan lite. Jag ska få lite kniv. Var det ätat den? I källaren. Det var nog jag som hittade den. Ja, där kan du stå och titta med din borste. Alltså, det var fel ändå. Du verkar hemta om i köket, Anders. Oh ja, jag står ofta i köket faktiskt. I och med att min fru jobbar med kök. Så tycker hon inte det är så kul att kanske stå i köket. De kommer hem efter jobbet och då får jag ta på mig det och laga. Ah, ja. Så där kommer en gammal rakborste. Den kan du ha. Nu vet jag om väl till pass. Ja, det blir nog bra med det. Ja, så du säger det. Ja då, så att... nej, men jag tycker det... Det är roligt att visa barnen så här att även pappa står i köket. Ja, men det är alltså, det är jätteviktigt här med barnen återigen. Man får tjata lite grann om det. Ja. Att man får in dem i köket. Jag känner många av mina goda vänner som knappt kan steka och göra en omelett. Va? Och de har ju absolut inte varit med i köket någon gång. Men har man fått vara med från början så är det naturligt att man kan ta hand om sig själv när man lämnar hemmet. Absolut, det är väldigt viktigt. Han är klok, Nilsson. Ja, mycket, mycket klok. En bra kock. Han är väldigt bra att ha. Så att, vi sa just det att man kan ju, om man nu vill ha användning av honom så kan man ju ringa honom och säga att jag tänker koka ett ägg och vill ringa mig när det är löskokt. Det är bra, då kan man använda kocken till det. Ja, det är bra. Det är ju lite utmärkt. Det är ju en bra program i det. Jajamän. Jaha. Så är det. För tillfället håller ni till i Malmö. Ja, just det. Nu är vi nere i Malmö på Moriska paviljongen och underhåller... Och galenskapar här. Ja, det är det. Det är After Shave-killarna och jag där. Så att, sen ska vi... Håller vi på med en tv-serie också som ska sändas i februari-mars, tror vi. Ja. Ett matlagningsprogram. Säger du det? Mitt i planeten. Ja. Då ska vi snacka mycket om pannan just alltså. Ja, just det. Stegpanna och en tegelpanna och en halvpanna. Alltså. Just det. De höga pannorna. Det är roligt program detta är. Ja. Oj. Jag vet inte vad vi får. Men det är det som är viktigt också. När man lagar mat, man måste ha roligt. Måste ha väldigt roligt, ja. Hela tiden. Ja. Det är ingen god mat. Exakt. Det ska vara ett leende. Ja, det här blir nog väldigt god mat tror jag. Det ser bra ut. Jo, den här löken som ligger här. Mm. Det är alltså en schalottenlök. Ja, närmare bestämt en bananschalottenlök. Ja, hade jag fel ändå. Nej. Den finhackar vi, för det ska vi ha sen när vi steker upp svampen. Ja? Mm-hmm. Egentligen, vad är det som är roligt här i livet? Oj. Va? Ja, men vad är humor? Jag tror att när man börjar analysera det så dör humorn. Jo, men det gör det nu. Ja, för att jag tror i och för sig att humor bygger mycket på överraskning, tror jag. Mm. Elvis, det är det bästa som har hänt sedan rattväxeln, lär ni har sagt. Har jag sagt det? Jo, ja, det har jag sagt, ja. Jo, det... Är det roligt? Ja, det tycker jag är roligt. Ja. Och Elvis bror Tolvis, det är också roligt. Tolvis, det är en rolig kille. Jo. Ja, nej, men det är svårt att säga vad som är kul. Men okej, vad skulle du säga nu? Jo, jag skulle försöka komma emellan här bara så att jag... Tar lite, att du lagar mat också. Exakt, lite salt och lite peppar på här. Och sen sätter vi då in det här. Kan du vända den? Jag ska bara ta en borst där. Det är viktigt att man håller rent och snyggt på då vänder jag själv. Tack, jag vill vända också. Om du visste, Anders, hur man noterar. Ja, jag förstår det. Det är viktigt det här. Nej, nu häller vi på här. Så, det blir jättefint. Ja, det blir fint. Jag sätter in de här i ugnen, mina vänner. Gör du så? Det. Ja, gör det. Så kan vi ha lite kul under tiden. Ungefär. Så.
Och där är nu den låga tillagningens princip, eller låga temperaturens tillagningsprincip. Ja, just precis, för det är inte normala, men många... Ska du ta dem? Jag går ut i komposten med det. Okej. Ja. Det jag skulle säga innan att många har sett ju alltid, eller ofta ugnen på 175 grader. Va? Mm. Men det här är så fint kött så att man försöker tänka på att tillaga det lite mer skonsamt. Så att säga. Och det blir ju mörare med. Det är redan så fin produkt så att om man ger den en riktig fläskläpp så blir det ett kassresultat. Alltså. Och det med det menar jag att man ofta har för hög värme. Ska man skära dem som champinjoner ungefär så här? Ja, jag vet inte vad eller lite sådana här kvartar sådär. Ska vi bara städa upp här efter jag nu? Det är Anders som skjuter dem och jag har skjuter dem. Ja, jag är ingen estet så. Men nu kan vi blanda dem så ser vi inte vem som har gjort vad det. Det ser bra ut. Så. Och frisbee. Och ut med dem i skålarna här och så ställer vi av bänken. Och där är den på väg ner och reducera ner. Det är inte väldigt varmt där inne. Vi kan gå ut och runda om du känner. Nej, det. Nej. Jag bara tycker att det känns som man borde ha en köksfläktor egentligen där. Jaha, men så. Ja, det kan man ju alltid. Du vill ha en köksfläkt. Ja. Inga problem. Jag har inga tänder, men vi kan göra den ändå. Ja, vi kan ju få en nu kommer jag här på kanten här. Okej. Hej med farbror Frej. Hej alla barn, det är barnprogram. Titta det här vad farbror Frej tar fram. En korv och ett snöre och nu ska ni höra vad man med korvar och snöre kan göra. Snurra på korven och titta så käckt så har gjort oss en egen fläkt. Ja. Den går till återvinning. Nu har då fonden kokat ner. Ja visst. Ja, det ser man. En aning. Ser man på grytan, mitt annat. Det är också kokt ner. Ja. Är det en ny typ av gryta ute? Den följer fonderna. Ja, följer fonden. På fonden upp så blir grytan större. Man står på steg och röra. Men nu har den kokt ner. Yes. Och ungefär till hälften. Ungefär, ja. Kan du hålla den där, kompis? Så stänger vi av lågan där lite grann. Och i denna mycket aromrika, smakrika fond finns det nu. Om Anders hjälper till här lite grann, tar han en sked eller något annat litet verktyg. Så ska vi se om vi kan få med oss så att säga själva såsen. Inte, du bara håller mot kanten där så att inte alla apelsinerna trillar ner. Jaha, i grytan. Men klarar inte silen det tycker du? Jo, men det kan komma väldigt mycket på en gång. Du är med där på? Ja, jag ska försöka laxa upp dem i grytan igen när de är på väg ner. Du ser, tryck in dem där igen nu. Jag ser. Nej, tryck in dem, ner i grytan. Så. Tryck in dem? Jag förstår inte riktigt vad jag pratar inte. Så. Alltså, du menar så? Ja. Tryck in i grytan. Just det, tack. Tack för hjälpen. Nu pratar vi här. Det är bra om ni är tre stycken i köket när man ska göra när den här rätten. När man ska sila alltså. Så, då är det bra om man är tre. Det är väldigt bra, alltså, måste jag säga. Det underlättar strålande arbete. Ja. Så. Thank you. Varsågod. Åh, smaka på den nu. Nej, men det är långt ifrån klart där. Det skiter jag i. Vi kan väl smaka på den i alla fall. Ja, det får du gärna göra. Ja. Nu ska se här. Den ska gå på en liten stund till här nu med kardemumma och syra. Lite mer socker. Och sen till slut väldigt mycket ingefära. Ja, det hoppas jag. Ja, men det var långt kvar. Kan ja. Mm. Är den igång? Det blir nog bra när det är färdigt. Ja, visst. Just det. När blir det färdigt. Ja. Ska den nu koka ner igen? Nu ska den gå ner en liten stund till. Tillsammans med lite grann utav den här varianten. Kardemumma. Ja, det var kardemumma. Vi börjar med lite så här, va? Inte allt för mycket. Så. Just med kardemumma ska man vara lite försiktig. Ja, exakt. Ja, så. Men det kan lätt ta över hela smaken. Det kan ju lätt bli kanelbullet av det hela. Ja, just det. Det är lite svårt att få den i bullform så här. Men jo, men man kan ju få associationer. Mm. Hur är det med köttet där inne? Köttet har nu en temperatur utav, herregud, 75 grader står det på den. Nej, det gör det inte. Nej, då tar vi ut den. Ja, det måste jag säga att då är det absolut läge att ta ut den. Då tar vi ut den. Ja. Nej, det var bara 73. Ja, men då har det klarat sig. Men du har ju satt i den här helt fel. Därför att du kan inte sätta den så att den bara sitter i ytan. Den måste in till kärnan. Om vi tar den här till exempel så tittar vi på den. Vad säger den då?
Vad tycker du det står där, Anders? Ja, nu sjunker det betänkligt här. Är det Fahrenheit? Nej, det är strax under 60 där, va? Strax under 60. Ska vi se om vi kan få en bild så att det är liksom bevisat. Är det strax under Celsius där, va? Men nu satte ju Rickard den i den... I ja, den, i den här som är lite tjocka. Större. Ja. Den här andra, den är klar, va? Men har du angett vad vi ska ha för gradtal? Det ska vara under 60 grader. Det ska vara 58-60 grader ungefär. Då är det rostbiffs karaktär på den. Så den har stekt lagom då. För rådjur behöver inte steka mer så. Den här lägger vi åt sidan. Kan vi lägga här så. Så ligger den i gottar sig där. Mm. Och den här får jag åka in igen en stund, va? Jaha, men den var ju den höll med sina grader. Ja, men den behöver lite till ändå. Så du litar inte, men du har satt termometern rätt alltså? Mm. Det är inte så att... Den sitter perfekt där. Ja, just det. Det är klart, det är du som har satt den där. Så att... En liten stund till. Jag förstår. Ja, det är bra, hördu. Mm. Så, då är det väl kanske bra om man sätter in den så att man ser termometern. Det är lysande, det är det. Skumma, det har du gjort tidigare, va? Ja. Thank you. Skummar vi bort det här lite grann så. Kommer det här att bli en klar? Nej, lite så. Lite halvmörk. Inte helt klar. Vi har en liten klick smör i och det blir en liten... Vilken är din favoritsås, Anders? Favoritsåsen? Ja, jag tror att det är nog den till älgsteken jag gör hemma, tror jag. Gräddsås? Det är en gräddsås till den, ja. Brukar, ja, väldigt gott. Alltså för att runda av den riktigt sådär ordentligt så tar jag en liten klick med mesmör på slutet där. För då får man den här norrländska touchen på den. Just det, ja. Lite sötma där också. Ja, det är det. Det binder, gifter ihop och smakar lite grann. Ja, jag tycker det är väldigt bra. Och den är stor succé hemma faktiskt. Mm. Ja, det är ju kul för dig. Ja, det är väldigt roligt för mig. För att det, ja. Jag förstår att det är till svampen som du nu ska förbereda. Helt rätt. Mm. Den kan vi faktiskt börja och steka på. Har du någonsin sett så väl lansad och väl putsad kantarell? Ja, det skyller jag helt och hållet på Anders. Alltså. Inte på jo, nej, men jag tycker jag ska arrangera Anders för det. Ja, visst. Jag står och putsar kantareller här. Det är inga problem. Jag gör det i bakgrunden. Ja, kantareller. 15 program. Nu är den 60 grader. Då tar du ut den där. Mm. Och så ska jag ta lite folie. Så, lite folie. Vira in den här lite snyggt. Ja. Utan termometern. Ja. Så, kan ni se. Då virar man in den så, bäddar in den i folie. Så lägger du den där bredvid kompisen. Ja. Så där, så ska de umgås en halvtimme. Ja. Vad vinner man på det, Rickard, att man lägger dem i folie där på spisvärmen? Alltså den här, det gottar i tissar där lite grann, va? Det vilar. Och för köttet vilar så lugnar ner sig. När det är varmt så släpper det gärna från sig mycket vätska så att säga. Mm. Och när det blir lite lägre temperatur så är det trevligare att skära i köttet. Ja, du menar att det blir lite fastare då, eller är det? Ja, det blir inte så. Annars kan det bli lite rinnigt utav köttsaften så att säga. Men det blir inte om det får lugna ner sig, stanna av lite. Är det speciellt för vilt eller gäller det även nötkött och fläskkött? Gäller de flesta kötten, ja. Är det någon det inte gäller? Nej. Nej. Utan det gäller kött. Det gäller kött, okej. Okay. Det är bra att veta faktiskt. Ja. Varför får inte skogschampionerna vara med nu? Ska de gå för sig? Nej, vi har ju de här. Det var väldigt mycket i pannan tidigare. Jaha, det ska jag. Lite mindre, så. Nu har de vätskat av sig en aning. Det är svårt ord, ja. Får pröva. Ja, vätskat av sig. Just det. Tog vi på första. Ja, klapp den direkt så. Ja. Får du då? Vätskat av sig. Ja, det är givetvis. Ja, helt, men det är ju... Ja, det är... Nu tar vi den här halva mängden här. Det är ungefär en sån här bananschalottenlök. Och sen så... Ska vi spara dem här till garnering? Då missar vi innan. Nu kan vi tätta bort här. Jaha, okej. Okay. De använder vi sen nästa gång. Jag har plockat fram ingefära nu. Den är kanske för tidig nu. Nej, du är helt rätt på det. Finriven, så som bara du kan. Och ingefära, det säger man att man ska vara lite rädd. Så att man inte tar för mycket. Men i sådana här såser som är klara så kan man vara rätt så tuff. Man kan ha i rätt så mycket. Kan man alltså. Men är man gräddsås så ska man vara försiktig.
Om man gör en gräsar så tycker jag inte man ska ha ingefär i överhuvudtaget. Skulle du kunna jaga fram lite en vinäger? Bara någon liten, vilken som helst. Alltså, det kan vara en vittvinsvinäger eller en rödvinsvinäger eller en balsamvinäger. Jag vill ha en lite annorlunda syra här. Så där, ja. Mm. Jag har den kokat ner ytterligare. Mm. Vinäger, ville du ha det? Jag vill ha lite syra, tack för det. Det är nog en vanlig rödvinsvinäger. Just det. En liten skvätt sådär bara, till att börja med. Mm. Så kan vi slå över de svamparna över i den här grytan här. Så locket på. Här får du det. Kan du hjälpa till där, Knallsson? Så får de stå där och hålla värmen. Den är här. Ja. Sparrispotatisen. En sån tur att jag tog med mig den här. Du hade den med? Ja, hade den med mig. Jag tänkte det var bra. Jag sa ju till den där också. Ja. Kan du ta med dig något? Ja. Tog med mig den här, för den kommer ju alltid till användning i köket. Mm. Men egentligen är det trevligt att göra så istället för att göra, om man gör potatismos och kör den i mixer och så. Ja, nej, det är inte kul alltså. Jag använder roligt, alltid den här stöten hemma. Ibland gör man ju pressad potatis, men då är det en annan grej. Ja, det är en annan grej. Ja. Men ska man ha potatismos ska man pressa det, för det ska vara lite klimpigt i det. Lite lättare för den när det är större, va? Ja, det var så snabbt. Assisterar Jesper där med lite smör, ja. Och så pressar du på. Börja. Salt, vi börjar med smörklick så där. Mm. Och vi lägger den där i mitten, jag tycker att det blir bra. Så där. Mm. Kanske vi ska gå över snart till ett annat verktyg, eller ska man fortsätta det här? Jag tycker du kan fortsätta där. Ja. Kan väl, ja, just det. Alltså, skulle du vilja ha en skiftnyckel eller? Ja, någonting sånt kanske. Så, i med den finhackade och panaten. Det här blir väldigt bra. Men du vill inte ha en liten gnutta mjölk eller någonting sånt i den? Tror du mig? Nej. Ja, jag hade ju tagit det alltså. Ja. Men jag vågar, vi får ju höra här med... Ja, visst kan ni få det. Gör det. Får vi bara en liten gnutta för att skriva lite grovt. Och så här. Ja, det ska vara grovt. Väldigt lite. Mm. Ja. Det är för mycket. Okej. Okay. Ja, är det okay? Nej, här på du ska vi se. Topp. Så va? Ja. Så att man får en... Ja, det behöver inte vara hel... Alltså... Det är helt slät mot. Nej, det är ju det. Känna att det har varit potatis från början. Vi noterade just detta, att det är mysigt när det är lite klumpar och lite, som kockarna brukar säga, struktur och karaktär. Nu kommer vi till såsen då. Yes! Kan du ta en sked där? Kan vi kontrollera salt och sockermängden? Mm, nu ska vi se, nu ska vi avgöra detta här. Ja. Stora såsmästerskapet. Just precis. Ja. Börjar det nu? Det man ska tänka på när man smakar på en sås, det är hur, vad det kommer att bli av i slutändan. Så här, vad det är som ska vara till alltihopan. Är du med? Ja, jag förstår. Det finns ju andra intryck också på tallriken som kommer att vara avgörande. Så det är inte bara sås vi ska äta då? Eller? Nej, det är viktigt att allting stämmer överens. Så att säga. Pass med, det är intrycket man får och smaken av. Exakt, men inte. Okej, det börjar. Ja, jag börjar. Jag var lite snålt. Nu ska vi se. Den är tuff. Ja, det är inte så dumt, det är det inte. Nej, vi är väldigt nära nu kan jag säga. Men det är tur att du säger det, att man ska ha annat till alltså. Ja, den är alltså väldigt tuff. Mm. Både med syra nu och ingefäran och alltihopan. Ska vi se om vi hade någon kniv någonstans. Där har vi den. Nej, du ska få en bättre. Var det inte bra den? Vassare. Den är lite vassare. Okej. Okay. Och nu ser du hur fibrerna går här. Mm. Hur ska man skära den då? Ja, man ska skära så. Just det, tvärsfibrar. Tvärsfibrar, ja. Vad händer om man skär längs fibrarna? Ja, men då blir det inte... Det blir inte bra. Det är inte bra bara. Visst är det. Men det är Jesper. Ja. Hur vill du att jag ska skära den lite snett så? Ja, det blir perfekt. Tranchera den alltså. Du lägg tillbaka svampen här. Så vi kan göra två varianter. Nu har vi gjort din variant, så kan vi göra min variant också. Hoppas jag. Ja. Ja, det var ju inte snyggt. Tack ska du ha. Du vet att vad det handlar om. Vad det handlar om, det är att man, det är liksom med såsen, man kan inte bara se det här som en isolerad företeelse. Utan här måste man tänka sig in. Det ska ligga mer där alltså. Här måste man alltså tänka sig in i hur slutresultatet ska bli. Alltså. Jaha, det är det du menar. Kan du skicka hit svampen här då, kompis? Det är möjligt. Det är helt, det är omöjligt då. Så. Då ska man inte köra. Skära allt för tjocka skivor. Nej, det ska man inte göra. Det ska vara lite lagom, så ja.
Så som bara du kan. Mm. Jag tänkte göra en sån här en filmhistoria här. Så som min spegel här, vet du. Så. Fint. Ja, det blev väl fint, va? Ja. Så ja, tänkte jag göra. Ja, ja, visst. Men du kan ju säga när det är färdigt sen. Hur har du tänkt lägga upp köttet här nu? Ja, det tycker jag också är en väldigt bra frågeställning. Ja, det är väl ganska enkelt att tänka sig. Ja, det är i mitten. Men det finns inte så mycket plats kvar. Nej, sen lägger man ju liksom moset på toppen på det. Vet du, det vet du hur man gör. Så, va? Mm. Ja, så är det så fint det blir. Jag tycker det är helt okej. Då ser man ju vad man får för någonting. Precis, där ser man ju inte. Det döljer ju svampen. Det gömt massa grejer under där. Ja. Här vet man ju att här är det sås, svamp och något köttstycke rådjur idag. Alltså. Ja, exakt. Mm. Titta nu som han liksom vräker på sås. Nej, jag vräker inte på sås. Det är lite lagom så. Det är väl ett såsälskande folk i Sverige. Så det? Är det, med svenskarna. Ja, det ska vara sås det. Och sen så... Brunsås helst. Ja. Så, man kan gula till det med lite svampar runt omkring där också, men kan ju hålla innanför kanten. Nej, men det ska man inte göra alltid, för det ska vara lite sånt artistiskt, eller hur? Mm. Okej. Okay. Nu kan vi smaka här på den här till början med då. Så. Lite salta på. Ska vi salta på det? Ja, lite grann, ja. Och nu är den rosa inuti, den har alltså gått i ugnen på 100-105 grader. Ja, ungefär. Och har blivit då strax under 60 grader. På kötttermometern. Mm. Det här rådjuret. Och det här är då alltså ytterlåret som du har gjort där, va? Mm. Eller är det innanlåret? Nej, det var innanlåsbiten det här. Just det, innanlåret, ja. Och det är då alltså styckat anatomiskt. Äter ni bara det? Gud, fin. Är det bra? Otroligt bra, fin. Stryckt. Otroligt bra det. Sätt att ni har ätit. Till detta har vi då gjort en liten potatispuré på, som vi har krossat då med den här stöten. Alltså, men nu upprepar allting vi har gjort nu. Dessutom så finns det i schalottenlök i den här. Just och det. Till detta dricker man då alltså det här vinet som vi har här. Och det är alltså en Flickman. En Syrah-vin från Argentina. Mendoza. 1996. Och med nummer 6528 på Systembolaget. 68 spänn, det verkar vara bra. Ja, det är nog prisvärt. Man skulle kunna, alltså, vill ni titta mer så får ni titta på vår hemsida. Där finns det här vinet beskrivet, smaken och sådant. Jag skulle kunna tänka mig att det är ganska bärig fruktsmak på det här. Lite syra är ju lite så gott bärigt, men det är en liten trevlig syra som funkar bra. Generös doft och smak. Gentemot ingefär, och det är som lite bett i såsen så att säga. Anders har nu hjälpt oss att göra sås idag. Och en otroligt bra potatispuré. På mandelpotatis eller på sig, på sparrispotatis. Ja, jättebra. Sparrispotatis var det, ja. Utomordentligt trevligt att ha dig här, Anders. Det var det var mycket trevligt att få vara med här. Jag har lärt mig en hel del faktiskt. När kommer du nästa gång? Ja, det är väl nästa vecka, för då är programmet i repris. Nästa vecka är det torsdag och då kommer vi tillbaka igen. Klockan är 21.30 som vanligt. Och då ska vi börja med att avslöja lite grann kring årtusendets gastronomi. Och vi ska börja med årtusendets dryck. Vad det nu kan vara för någonting. Vad skulle du vilja säga? Årtusendets dryck. Mm. Ja, det är en lång period. Ja, det är väl Pucko i så fall. Det kan jag garantera, det blir det inte. Se oss igen nästa vecka. Tack för idag. Hej då. Kan man skälla dem som champinjoner om vi får det? Kaviar för sedna titten i pom, så har vi gjort oss en CD-ROM. Alltså, det blir så... Jag är in i grytan. Ja. Just det, tack. Nej, tack för hjälpen. Det är bra, ni är tre stycken i köket. Ja, man ska göra det här. Det är väldigt bra, alltså. Vad tycker du det står där, Anders? Ja, det sjunker det betänkligt här. Är det Fahrenheit?